Hej! Den här filmen kommer handla om att träna att göra medvetna val utifrån ett verktyg som heter på inlärningspsykologiskt språk funktionell beteendeanalys. Vad är funktionen utav det jag gör? Jag kommer inte gå in på hela inlärningspsykologin, men jag kommer använda verktyget. Jag sa funktionell beteendeanalys. Det som är viktigt med just funktionell beteendeanalys, det är så lätt att tänka att det vi gör är antingen bra eller dåligt, fel eller rätt eller så vidare. Men om jag vill bli en mer agerande människa, att jag kan göra medvetna val och välja hur jag beter mig, så handlar det mer om vem jag vill vara och vad jag vill kunna uppnå än om det är rätt eller fel, givetvis inom etiska ramar. Men släpp det där med om ett beteende är bra eller dåligt, utan vi vill förlänga blicken till om det är hjälpsamt eller inte det här beteendet. Och då använder jag en akronym som heter SORK. Om vi går igenom den först så står S för situation eller stimuli. Så någonting triggar, kan skriva det här. Organismen. Och det är den här inre världen, det som vi inte kan bestämma över. Och jag ler lite för att jag brukar kalla min egen inre värld för mitt rika inre jag. Det här med att det går igång olika tankar, känslor och impulser. För att om man har då ett rikt inre liv så blir det ännu viktigare hur man hanterar det. Och då står R för reaktion. Då är det ju viktigt att kunna hålla isär på att reagera. Det vill säga att det som går igång i organismen triggar beteenden. Och det är så vi brukar prata om det vi gör. Men när vi pratar om medvetna val och att vi ska kunna ta ut en riktning med det vi gör, då pratar vi om att agera. Så vi vill via att träna SORKen minska automatiserade reagerande beteenden och öka på medvetna, långsiktigt hjälpsamma ageranden. Då står det ju någonting efter här. För det här låter ju kanske inte jättesvårt, men varför är det så svårt då? Jo, det är för att den här organismen, den är förprogrammerad att få lättnad. Det gillar den. Och den gillar att undvika hot eller fara. Det gillar den jättemycket. Och sen så tycker den om att få belöning. Så det är en förprogrammering i olika situationer. Så att vi är förprogrammerade att reagera utifrån vad som ger lättnad. Och då står K för konsekvenser. På kort sikt. Och på lång sikt. Så att om jag använder ett sånt här beteende där jag i en situation har gått igång och så reagerar jag på impuls, det vill säga man får impulser. Och så får jag på kort sikt lättnad. Eller får minskat hot. Då kommer det på lång sikt göra att jag blir mer känslig för det jag har undvikit. Det är det som är inlärningen. Och i undvikanden kan också kampbeteenden ligga, det här med att man kämpar emot ett obehag eller man vill komma bort från någonting. Och det som vi vill uppnå är ju en hållbarhet. Och att jag kan använda min energi till det som är värdefullt långsiktigt.
Och då skriver jag bara ett hjärta där. Vad är viktigt på riktigt? Och varför behöver hjärtat vara med där? Jo, det är för att om jag ska bygga upp hållbarhet, om jag ska använda mig själv medvetet och bli långsiktigt agerande, göra det som är hjälpsamt, då kommer det inbegripa en kostnad på kort sikt. I form av ansträngning till exempel, träna upp någonting, eller risk, jag kanske misslyckas, eller tid, eller pengar, eller något annat. Men allting som är viktigt och som man behöver bli bättre på, det kommer inbegripa kortsiktig ansträngning. Och det gillar ju inte hjärnan. Och därför är det så viktigt att vi har bestämt oss för att kunna lägga märke till situationer. Vad är det här för situation? Och vad ska jag göra nu i förhållande till vem jag vill vara? Och att det är okej att det kostar. Men då lägger jag inte så stor vikt vid mitt rika inre liv. Utan du får vara där och häng med på resan i den här situationen. Sen är det givetvis så att det här handlar inte om att stänga av och hålla bort, utan vad är hjälpsamt att göra? Och där är det ju så att om jag har satt mig i en situation som väcker obehag, jag mår inte alls bra, då behöver ju jag ta ställning till om det är värt den här ansträngningen eller risken eller vad det nu är. Men då märker ni att för att jag ska kunna ta ställning så måste jag bli medveten hur situationen ser ut. Och det är ett bra utgångsläge att vara nyfiken på olika situationer och stimuli. Istället för att jag kämpar emot vad jag inte vill känna, utan vad känner jag i olika situationer. Vad behöver jag göra för att det ska bidra? Men vad får det också kosta? Men den översta sorken, den handlar om den här förprogrammeringen. Att om jag uppfattar någonting som hot, det här med att om jag får sympatikus på slag till exempel, och det får man ju i nya situationer, då är det ju jätteviktigt att inte gå på impuls. Utan nu har jag sympatikus på slag, och att man lägger till det där, och vad vill jag göra? Nu ser ni hur komplext det blir igen när man börjar skriva till vad allting handlar om. Men vi har en grund i alla fall.